Tjenare, tjenare, kommare. Välkommen till ett helt nytt avsnitt av Euro Truck Simulator här på min kanal. Jajamensan, och idag ska vi faktiskt köra... Ja, vi ska inte köra bil, vi ska inte köra lastbil, vi ska köra buss idag. Jag har sett att det är många som har kommenterat och frågat om jag skulle kunna köra lite buss i Euro Truck Simulator. Och ja, självklart kan jag göra det. Tyvärr så heter ingen mod som kunde göra det funktionabelt att man kan plocka upp folk. Men vi gör väl ungefär som när vi har kört bil, att vi väljer en liten rutt som vi kör bara. Och ja, vi ska ju såklart bygga lastbilen också. Vi ska bygga en Scania lastbil idag. Så, vi går rätt in i spelet. Yes, jag glömde även att säga att skulle den här videon kunna få typ 2000 likes, skulle jag bli fett jädra glad alltså. Men vi ska i alla fall in här på Scania. Köp online. Och så ska vi se här. Vi har två stycken Scania lastbilar. Den här tänkte jag faktiskt att vi ska hålla på. Eller Scania bussar här vi har. Den här tänkte jag faktiskt att vi ska hålla på till nästa avsnitt. För idag så ska vi faktiskt bygga en standard, liksom modern buss. Eller modern, en 11 år gammal. Men jag tänker att vi ska bygga den här. Det finns generellt inte så super mycket att göra. Vi kan bompa in en större motor så det blir en 610 hästars. Jajamensan. Och sen så finns det olika växellådor som vanligt. Och det finns, ja, dessvärre bara en med hjälpbroms. Eller två. Vi kör 12-växlad OptiCruise. Och interior finns det bara ett. Och utseendet, det finns sjukt mycket skins i den här lastbilen, vilket är jävligt roligt. Okej, vi börjar uppifrån. Okej, in i Sverige. Okej, jag tror det här är en svensk reklambuss. Svedia, jag har ingen aning vad det är för någonting. Men den är svensk i alla fall, obviously. Sen har vi Luckets. Den här tycker jag är ganska snygg design på. Sen har vi den här, som också är ganska snygg. Sen har vi... Ja, alltså det finns mycket att välja på. Här någonstans, där är vi standard. Just for relax. Jajamensan, det är precis vad det ska vara när man åker resor med mig, Herman. Men jag tror faktiskt att vi ska ta den här som jag sa. Den tycker jag är jädra snygg. Så, då går vi till tillbehör. Och vi kan sätta på ett horn på taket om vi vill ha. Men nej, inte riktigt, det vill vi inte ha. Sunscreen, det är liksom, ja, solskydd. Vi kör inte hela vägen ner för ja, lite stuk sådär. Och så vill vi såklart ha en LED-display som visar att ja, we are on the road. Vi kör vanligt vitt ljus i den här. Och ja, ska vi ha, ja, ja. En liten sån där, en liten gullig diodgrej kan vi ju ha. Här fram till kan vi välja om vi vill ha glossy eller matt. Jag vill ha matt för jag tycker det är lite snyggare. Headlights. Och jag vet, de här extra ljusen är förbannat fula. Men vi kommer inte se någonting annars. Så vi kommer köra med de här, vi kan inte välja vilka vi vill ha utan det är de där som gäller. Sen bakhjul. Jag har installerat så att jag har 50 Keda modden nu. Det finns även, alla mod som jag använder finns nere i modlistan nere i beskrivningen. Så är det någon mod du undrar över, klicka in på den så finns den länkad där. Jag uppdaterar den direkt när jag lägger in en ny mod. Men det är vi ska köra med Goodyear-däcken för de ska vara bra i väder. Och ja, det vill stoppa förbrukningen som kanske inte var så där super duper bra på dem. Men vi kör på Goodyear. Because Goodyear is a Goodyear. That's very weird. Men i alla fall, det är viktigt att man tänker på så här däck nu när man faktiskt kör med snömodden. Sen har vi även 50 Keda fälgar och sånt. Och jag tror faktiskt, för att göra det lite snyggt, så gör vi svarta fälgar. Jag känner att det passar lite. Fan, jag har en ratt framför facet här så jag ser inte exakt vad jag håller på med. Men någonting gör jag. Där, nu ser jag bättre där. Vi vill ha svarta små bultar. Sen vill vi ha svarta sådana navringar eller vad det heter. Så det blir liksom, oh, mudflaps. Ja, tacka gud vet jag det när det är snö. Sen vill vi ha 50 Keda här bak också. Svarta. Alltså det blir ju lite stuk när man kör med svarta grejer här. Paint Scania. Sen har vi ju ringarna här, så. Sen ska vi se, vi vill ha 50 Keda längst bak, och bak också. Där, fast vi vill ha med färg, paint stil, så boom. Och sen så vill vi ha svarta bultar, eller svarta muttrar kanske till och med. Scania, där. Sen vill vi ha, där, black. Så, stil. Nej, fan, den där i mitten var inte svart. Nu är den svart. Så, stiligt. Ser det så riktigt dekabuss. Passagerare vill vi ha. Vi ska ju ha passagerare på vår lilla resa här. Ska vi köra ett Scania-emblem i taket på bussen? Ja, det ska vi. Because it is a Scania. Yes, it is. Sen kan vi välja om vi vill ha glossy eller vad vi vill ha här. Jag tycker nog om de här mer. Jag är ingen bussfanatiker. Men jag köper det jag tycker ser bra ut. Och sen ska vi köra invändigt här också nu. Och då kan vi ha en GPS här. Of course. Så här kan vi ha, vad kan vi ha här? Frontkamera. Vi vill ha frontkamera. Och
Självklart, ni känner mig. Jag kommer inte svika det bara för att det är en buss. Nej, vi ska ha poppis i bussen. Ja, så alla passagerare undrar, what the fuck is going on? Yes, that's going on. Wonderbounce, klart. Why not liksom, vad finns det? Alltså, ska vi köra svarta Wonderbounce? Kan vi göra. Mycket Wonderbounce, så, det där får jag duga. Stek med Wonderbounce i bussen. Oh yes, ratt. Såg jag faktiskt att någon anledning så har fått dem här. Jag vet inte om den är bussmod eller vad det är som gör att jag får dem här. Men de är jävligt snygga. Jag tycker om den här. Den passar till interiöret. För det är vitt här och det är, ja. Det är en snygg ratt helt enkelt. Rattknopp. Nope. Här. Vi ska ha en kaffemugg här. Alla dagar i veckan. En V8 kaffemugg. Det blir bra det. En riktig. Han älskar sin lastbil. Och här bak kan vi... vi kan ha en väska här. Fråga mig inte vad det är i den väskan. Men det är någonting. Mitten kan vi också. Men det känns lite dumt. För här kommer det liksom passera människor. I och för sig så är jag en den här turistbuss. Så det kommer inte passera så mycket människor. Men det får vara klart så där. Bekräfta. Köp. Och vi ska ställa den i Karlskrona. Kan vi. För omvecklingens skull. Den får stå där nere. Och då ska vi bara gå in i den här lastbilen eller bussen och köra den. Och som ni vet, kopp kaffe är det viktigaste som finns. Och det känns som att det är lite väl mörkt nu va? Är det nattetid när vi ska ut och köra buss? Det tycker vi inte om. Jag ska se om jag kan brumma in med den här lite lätt här. Jag ska bara ratta rätt här också. Vi ser också om vi kan dra på lite lampor så vi ser någonting. Så, poppar in här. Detta är en rastplats, men du är inte trött just nu. Jo, jag är skittrött. Klockan är 5 på morgonen. Hopp, de vill att vi ska börja rutten igen nu tydligen. Då gör vi det. Då ska vi se om vi kan hitta världskarta. Vad ska vi köra? Ska vi köra från Karlskrona till Malmö kanske? Fast vi kan ta en omrutt för vid Helsingborg och sen ner till Malmö. Nej, men jag vill ha Helsingborg som etta. Vi gör så här istället. Vi gör så. Då åker vi så här. Jag tror att det kan bli en bra rutt. Det kan vi dra ner till Ystad i slutet av, om vi hinner. Så vi kör väl. I brummar. Alla lampor är på. Yes, och det är fan becksvart alltså. Ja. Och vi har tydligen redan plockat upp alla passagerare för den här rutten. Så vi beger oss mot our destination i de skånska landsbygden. Nog för att vi är Karlskrona, jag skulle inte tro att det är landsbygden. Och jag är som sagt, jag är inget pro på att köra buss. Så det kommer ske att vi krockar ett och annat ställe. Eller någonting sånt. För jag vet inte riktigt det här med att ta ut kurvor och sånt som man behöver göra med en buss. Det är inte min specialitet. För jag har inte kört mycket buss. Speciellt inte Euro Truck Simulator eller dessvärre inte i verkligheten heller. Men välkommen alla passagerare till denna buss. Det här är Comparinos bussbolag och vi kör för säkerhet och fart. Vilket inte går hand i hand, men det är det som vårt bussbolag står för. Säkerhet och fart. De kommer fram i tid. De kommer fram säkert. Mm-hmm. Förhoppningsvis gör de det. Jag ska inte ljuga för passagerarna. Men de verkar tysta och lugna. Förstår det, klockan är 6 på morgonen. Så de bör ju vara jävligt trötta. Jag vet inte vad de ska göra i Mall eller Ystad riktigt. Men ja, någonting är det de vill göra. Och jag förstår inte varför man skulle ta en turistbuss från Karlskrona till Ystad heller. Men nu är det så. Ska vi se om vi kan komma in på mina inställningar här på min streamdeck så att jag får... Nu vet inte jag om det kommer någon från sidan där, men vi drar på helljusen. Ja, det gjorde ju inte mycket skillnad. Jo, lite fan. Gjorde det. Då ser vi hur fort vi kan köra. Och jag har även installerat fysikmodden till... snö. Det finns ju snömod. Det finns en fysikmod man kan installera också. Som gör att det blir lite halare överallt. Så den har jag installerat. Så nu är det lite halare än vad det brukar vara. Det var därför jag var lite noggrann med däcken också. För att det är halare. Vintermodden, för er som undrar över den, så finns den länkad i modlistan. Det står, alltså den heter Wintermod eller någonting. Det är jättelätt att ta reda på vilken det är. Och där inne så finns det flera mods, som till exempel fysiken. Om du vill ha hård vinter eller om du vill liksom, ja. Det finns ganska mycket inställningar där i alla fall. Ganska mycket mods att ladda ner. Det finns även vinterdäck. Så är det. Och... det är jävligt mörkt när man kör med vintermodden. Det kan ju faktiskt medge. Får jag slå på helljus någon gång? Jag vet inte hur tråkigt ni tycker att se när det är becksvärt. Nu. Lite dum tid att bege sig ut egentligen för inspelning. För när man kör med snömodden tror jag inte det blir ljust förrän vi... typ 10. Så vi kommer typ hinna köra hela våran rutt innan vi...
innan det blir ljust. Jaha, hej på dig då, Sverker. Bara väjer ut framför en buss. Hur fan tänker du? Det är halt. It's the winter, you know. Don't do like that. Very stupido. Ja, arbetsklassen, vet du. Fast i och för sig skulle jag ha... Jag fick hoppa på den här sidan, för det har ju spelet. Asch! Petitesser, så noggrann kan man inte vara. Kolla, en nosbil. Ja, oh, just det, helljus. Sorry. Och då bländat den där stackaren så körde ut framför mig typ hela vägen. Det är schysst. Det är väldigt, väldigt generöst. Man måste ju undra vad fan jag är för jävla busschaufför. Jag är en busschaufför. En busschaufför. Jag har ett glatt humör. Jag kan inte den där. Jag brukar inte åka buss. Jag brukar inte sjunga så mycket bussånger. Just så. De flesta gånger när jag typ åker buss, det är väl när man åker till Finlandsfärger och sånt där. I och för sig så pendlade jag ett tag där och åkte jag buss varenda dag, men den detaljen kan vi glömma. Börjar inte bli lite ljusare redan nu? Kanske. Eller så är det för att jag närmar mig en stad. I don't know. Kristianstad. Oj, jag kan höja farten lite. Kör 80 här. Så. Okej, vi kör 82. Petitesser. Man hoppade inte farthållaren i. Den är så jävla trött den här bussen så den inte orkar hålla farten. Äh, fan, alla bara brummar om mig. Nej, nu jävlar. Wow, nu går det ihop. Nu guppar det. Nu smäller det. Det låtsas som att det där inte hände. Okej. Varken du eller jag såg det där. Du såg det? Jaha. Nej, jag såg det inte. Åh, jävlar. Fokusera på vägen. Du har fått ett nytt mejl. Är det Trafikverket som skriver: du körde ner våran skyltjävel. Har du inget vett eller? Nej. Har varken vett eller etikett. Här är 70 tydligen. Vad fan. Så. Då brummar vi vidare. Men det var jävligt snygg ratt, tycker jag. Jag vet inte, det kanske inte är för buss egentligen, men I don't give a damn. I don't give a damn because I'm a bus driver. Fan vad fint med kaffe, grabbar. Dricker du kaffe? Skriv då en kommentar. Om du dricker kaffe, alltså. Dricker du inte kaffe, då behöver du inte skriva någonting. Fan vad man börjar se ut med den här jävla no shave november skiten. Man ser ut som... jag vet inte vad. Det är ju inte vettigt ut. Speciellt inte den här gulliga mustaschen som jag får. Jag får ju ingenting här emellan. Jag får ju bara två stycken så här franska, jag vet inte vad. Ja. Men vad gör man inte? Jag har kört no shave november typ varje år. Förra året failade jag, men annars har jag kört det typ varje år. Men jag brukar inte få så mycket skägg som jag har fått i år. Jag vet inte varför. Jag börjar bli flint. Jag äter typ flint. I och med att jag rakar av mig håret. Och jag börjar få mycket skägg. Betyder det att jag börjar bli gammal? I don't know. Här ska vi svänga. Ner på E4. Men nu börjar det fan ljusna lite. Klockan är snart 8. Uff. Checka kö. Vi ska upp höger efter bron. Vänster menar jag. Jag är inte så bra på höger och vänster. Det kanske ni har märkt. Men det är inte min morsa heller, så jag har väl lärt ut av henne. Skulle jag tro. Här ska vi upp. Den där kurvan tog jag ganska fint för att inte bruka köra buss alltså. Jag vill inte fastna i den här uppförsbacken, så ni får gärna gasa lite. Tack så mycket. Jag
drar vi om den här showen här. Vi ska av här så vi smiter in här emellan lite snällt så där. Ska vi upp här så. Jag vet att det finns vissa mods som gör så att man får så här bussterminal och sånt, men jag fick fan ingen att funka. Jag får klura lite mer på det så kanske vi kan köra lite mer seriöst där man kan plocka upp folk och allt sånt där. Men annars finns det ju bussimulator. Kanske vi skulle testa på kanalen. Är det någonting du vill se? Skriv en kommentar i så fall. Nu skulle vi vilja se lite bussimulator. Men jag undrar varför innebelysningen i lastbilen inte har startat. Så där brukar busschaufförer köra när man åker med dem. Så det är okej att göra sådana där tvärinbromsningar. Ja, jag ska ha allting igång. Skumt. Eller är det innebelysning? Nej, fan, nästan kåsvart i min buss. Morning tillbaka. Kör som en idiot, jag vet, men jag har det säkert skitbra tillbaka. Som sagt, säkerhet och tid. Vi har ännu bara smackat en skylt. Så det är lugnt. Nu kan du köra ut. Nähä, skitigt då. Fanns inget ut. Fan, kan du be dig ut nu? Mycket trafik ska det vara? Jävla Skåne. Nu då? Fan. Nu. Masar du ut då? Är han dum i huvudet eller? Men kom igen, han helt jävla tappad eller? Du hade ju jordens jävla lucka. Sen ska du sitta och, jag vet inte vad, baka lösnus eller vad du håller på med framför. Nu sitter han och bläddrar på Facebook. Kommer nu 40 bilar här i trafiken? Jaha, kom en helig flopp. Här står vi bra. Polis, tjo. Läget. Nu. Kom igen. Tack. Och jag tänker fan i mig köra om han nu. Jävla slöfock. Står och läser Facebook eller vad fan han håller på. Ska vi se. Nu är vi väl snart i Malmö skulle jag tro. Förhoppningsvis. Och det börjar bli ljust. Fantastiskt. Fast det är lite dimmigt tycker jag. I och för sig det är vintermorgon. Det brukar vara lite dimmigt. Mysigt. Jag har varken tanke eller sova. Fan, det går bra det här. Jag har bara plockat en skylt än så länge. För att jag inte var uppmärksam. Ser ni? Soluppgången. Nu stiger. Horisont. Vackert. Jag vet. Helt fantastiskt. Här kan man svänga upp. Nu lär vi ju vara i Malmö då. Skulle jag tro. Sturup. Är det någon flygplats här i Malmö? Eller ligger den i Ystad? Jag vet inte. Fan, jag kan inte Skåne. Alltså. Här ska vi av. Kanske var lite tråkigt att det var det svarta Wonderbombs i och för sig. Black Classic. Fan, rondeller och grejer. Tycker jag den här borde vara två filer egentligen. Men... ja, man behövde nog inte blinka ut. Rondellen tog slut där. Den accelererar fan helt okej. Okay. Tycker jag. Och här går det ihop. Så då får man hålla ögonen där. Så det inte kommer upp någon galning i 100 blås. Nej då, det är lugnt. Det är lugnt fan. Hopp, en till rondell. Det här var konstigt. Ska vi ligga i den här filen eller? Skulle tro det. Du, det här var den konstigaste rondellen jag har varit med om. Jag skulle lägga det i rondellen då hade det fan gått snabbare alltså. Fast som sagt, vi har bråttom men inte bråttom. Jaha, det går ihop där. Ja. Ja, det är väl logiskt. Varför har de två till en fil så där? Släpper han in mig nu eller? Eller ja, det var jag som låg i rätt fil. Åh fan. Åh fan. The more you know.
Det är 80 här, varför gasar de inte? Fan, farbror Anka längst fram liksom. I stan. Fan, vi är framme. We reached out. Kolla donken. Fan, vad gott med super cheese. Eller vad heter det? Nuggets. Det är fint. Köper du när du är på donken? Skriv en kommentar nedanför. Du kan även skriva donken om du har kollat ända fram till nu. Skriv en kommentar där du skriver donken om du har kollat ända fram till nu i den här videon. För det har i alla fall gått typ 20 minuter. Så write a comment down below om du har kollat fram till nu i den här videon igång. Så skriv en liten. Ja, du, varsågod. Det är fan du som har företräde som ligger i rondellen, eller? Varför planterar de två rondeller så jävla nära varann? Tycker de att det var en bra idé? Tydligen. Jag vet inte vad jag ska till Ystad och göra, men jag antar väl att personerna på den här bussen ska åka båt därifrån eller någonting. Jaha. Alltså rondellernas paradis. Nej, jag orkar inte stå här. Böter för krock in my ass. Har inte tid att stå där hela jävla eftermiddagen. Nej, ljust förresten. Fan, vi började när det var kolsvart och nu är det ljust. Och vi kör 70 på 50, 80 på 50 väg. Det kanske inte är sådär superduper bright. Och sen är det många som vill ha en video när jag sladdar i Euro Truck Simulator. Alltså grejen är att fysiken är inte så jävla bra att sladda för i Euro Truck. Det är liksom inget sladdspel. Au, fan slog i armbågen. Jävla ont det gjorde, helvete. Aj, aj, aj. Vi rör till verkstaden här nere. Får släppa av dem där. Jag får inte åka in i hamnen. Jag har inte licens för det. Och där ska vi. Vi drar ner i hamnen. Ska vi åka över den här järnvägen? Jävlar. Tänk om det kommer tåg och grejer. Eller att brandbilen stod typ på järnvägen. Det är så jävla smart. I huvudled. Jag företräder. Jag får köra det fort jag vill. Jag har licens. Snabbkörningslicens. En ny grej. Jag införde det precis. Nu smäller vi. Boom! Jag ser ingen bil framför oss. Nope. That gening då. Åh, ska vi droppa av pizzan här? Yes! Det där var allt för den här videon. Om du tyckte om det så får du inte glömma att trycka på era knappen, dela, prenumerera och allt sånt här. Så hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej. Oh yeah!